De där. Bra öppnar nummer 2 Pondus Sund. Där bakom finns nummer 1 King Iran. Fram där bakom som tredje nummer 4 Key Value. 3 Simco Boko tas lugnt den första biten. Snabbare desto mer från start. Galopperar favoriten. 3 Simco Boko galopp in i första sväng. Då är favoriten 3 Simco Boko definitivt borta. Ingen snack om den saken. Han galopperar fortfarande och är förstås borta ur loppet. På Pondus Sund i täten när nummer 7 Gameset är en riktig tuffing, en mycket stark häst för Hans-Ove Sundberg i hästägardress kommer upp utvändigt om ledande nummer 2 Pondus Sund. Ut i tredje spår har vi också nummer 8 Citronil FC. 500 meter har passerats på 14,6. Det är rejäl körning nu när Bo Eklöf trycker gasen i botten ordentligt med Atlas Citronil FC men får svar av nummer 2 Pondus Sund och det har gått undan rejält. Fältet är ordentligt utdraget. Först i andra spår då nummer 7 Gameset när Bo Eklöf kryper ner som i rygg på ledaren som är fjärdest har vi nummer 1 King Iran. Där bakom fram i andra spår kommer nummer 4 Key Value. Längre ner i andra spår nummer 9 Green Velvet som följs av 10 Arizona San 11 Rydéns Väst precis på innen. Där har vi nummer 12 Sotis Sider. Samtidigt som vi passerar den första kilometern. Med nummer 2 Pondus Sund i täten, varvet på en 14,3. Då har det gått fortare den andra 500-ringen av det första varvet. Tempot högt där framme med nummer 2 Pondus Sund i täten. Pondus Sund som har visat fin form den senaste tiden och som körs av lärlingen Joakim Sternsjö som till vardag jobbar hos Solvalla proffs Fredrik B. Larsson. Ledaren ska ut på den sista bortre långsidan. På utsidan finns hela tiden nummer 7 Gamesetter. Ryggledaren det har nummer 8 Citronil FC. Andra ytter det har nummer 1 King Iran. Drar med sig 4 Key Value och Torbjörn Jansson som nu är under avancemang via tredje spår. Det är också nummer 10 Arizona Stan Stig H. Johansson. Köhästarna borde väl ändå ha fördel. Tempot har varit högt utskruvat det fram. Och det fortsätter att gå undan där framme när nummer 4 Key Value kommer i tredje spår. Tio Arizona Sun är som andra häst i tredje spår. Stig Johansson har kört ett avvaktande lopp ännu så länge. Han har i sitt släpptåg nummer 11 Rydéns Väst. Det är ett spännande upplopp. Förmodligen så är vi framför oss. Nummer 2 Pondus Sund börjar se en aning sliten ut. I rygg på ledaren har vi också en häst med kraft i form nummer 8. Citronil FC ut i fjärde spår kommer nummer 10 Arizona Sun i fjärde nummer 11 Rydéns Väst. Vem vinner? 2 Pondus Sund alltjämt med grepp 7 Gamesetter försöker i andra spår. Det kommer långt ut i banan. Stig och Johansson med 10 Arizona Sun. Det gör även Claes Svensson och 11 Rydéns Vesper. Flera hästar inblandade i segerstriden. V65 första avdelningen. Vem kommer först mål? Johansson eller Claes Svensson ser ut att handla om. Det är knallhårt. Frågan är om inte Johansson höll undan med 10 Arizona Sun. Tiara Sona Sand vinner för 11 Rydéns Västbrock 7 Gamesetter åt 5-0-1. Tiden jättefina. 1.15,2. Det var hästens fjärde start hörrni. Inte startar. Knapp favorit nummer 3 Highball. 2140 meter. Nu är det dags att sända iväg dem. Jag är öppen. V65s andra avdelning har vi framför oss. Startkommandorna är igång. De är också iväg. Vi börjar med galopp för nummer 5 Quintin. Snabbast ut nummer 3 Highball. Örjan Kihlström som är på hugget. Galopp nu även för nummer 12 Felix Ö. Nummer 3 Highball är som tar hand om ledningen. Galopp för 13 Bogdan Starlight. Som tvåa nummer 2 Vicky Brodda. Stig Johansson har lyft ut nummer 1 Shaft som första häst i andra spår. Där finns nummer 8 Mad Hoot placerad som tvåa i andra spår. Trea på innerspår nummer 6 Victor Lee och Torbjörn Jansson. Behaglig inledning för nummer 3 Highball. Örjan Kihlström som leder loppet och kommer upp till första 500 meterna på kilometertiden 1.17. Behagligt inledningstempo för 3 Highball. Det är definitivt. Det här är ju nästan tämligen orutinerad. Började med en del galopper men har stabiliserats efterhand och den här hästen ser allt bättre ut för varje gång som vi ser den. Ryggledaren för nummer 2 Vicky Brodda och så har då nummer 1 Chef hamnat först i andra spår och får en tung resa. Andra ytter för 8 Mad Hood som invändigt har 6 Victor Lee. Andra spår sedan nummer 9 Kansas Poker som på sin insida har nummer 7 Onyx Sund. Längre ner i andra spår har vi också nummer 11 Joystick Swing som i sin regard nummer 15 Ann Arifan. 3 Highball i ledningen varvar tempot där tämligen jämnt 18,0 och det händer inte mycket i fältet just nu. Inga positionsförändringar med varvet kvar till mål. 3 Highball leder, nummer 1 Shaft finns på utsidan. Highball som tog sin första seger i sin senaste start, en treårigt stor som visade då fina resurser då hon bland annat besegrade fina stallkamraten Hostage. Nu får hon en bättre löpning i ledningen ut på den sista bortre långsidan. Ett käft finns snett utvändigt. Att
Attack via tredje spår kommer ifrån nummer 9 Kansas Poker och Per Lennartsson. Ryggledaren för 2 Vicky Brodda. Under avancemang längre ner även nummer 11 Joystick Swing med Solängets Leif Eriksson. Då är det bara 500 meter till mål och 3 highball ser om inte mör ut så är det i alla fall ett käft som pressar hårt utvändigt. Det går betydligt fortare nu. Det är Stig och Johansson i andra spår som har tryckt på gaspedalen. Men highball är en liten diesel. Det tar lite tid innan de får upp ångan ordentligt. De har kommit tillbaka på innen och har nu övertaget före nummer 1 käft. I vida spår kommer nummer 15 Anna Rifain, ryggledare nummer 2 Vicky Brodda. Men det är förmodligen de 2 treåringarna som gör upp om segern. På innen nummer 3 highball före nummer 1 käft som kommer i närkamp ytterligare en gång 1 käft. 3 highball. Örjan Kihlström, Stig och Johansson. Och som så många gånger förr så är det Stig och Johansson som kopplar greppet. Han vinner den andra V65-avdelningen med nummer 1 käft. Som var Arifant. Odds 4,79, tiden utmärkta 1,16,4. Värdet efter 2 avdelningar 127 kronor. 2140 meter. 2 Minnesota med ett perfekt utgångsläge bakom startbilen. Då är det dags för V65 avdelning 3 med kvällens största favorit bakom bilens vingar. Strax släpper då startbilen fältet och vi håller ett extra öga på Åke Svanstedt som kör nummer 2 Minnesota som har öppnat bra bakom startbilen tidigare. Hon gör likadant ikväll och utan att Åke Svanstedt behöver anstränga Minnesota speciellt mycket i början så har hon enkelt promenerat till täten. Problem för nummer 4 Toy Shop som då galopperar. Ryggledaren för nummer 1 Velvet Oz först i andra spår 3 Hard to Believe. 3 på innen i 9 Mandarin Marmalade. Längre ner i andra spår, där hittar vi Hans-Ove Sundberg och 10 Jimas Henny. Som vi ser nu följs av nummer 7 Giselle Deling avslutar fältet, gör nummer 5 King Sandy. Favoriten alltså i ledningen när vi passerar 500 meter på 14,2. Men nu ser man med blotta ögat att det handlar snarare om promenad än rusning. Definitivt är det så Åke Svanstedt har fått dra ner på tempot ordentligt med nummer 2 Minnesota. Minnesota som imponerar så stort senast trots att hon inte vann. Då blev den andra plats och enda slagen utav Stefan Hultmans kanon Subuco. En enda seger har det blivit för Minnesota hittills i karriären. Då vann hon för bland annat Giselle Duling. Hästen som just nu är på gång via tredje spår tillsammans med Jorma Kontio. 3 Hard to Believe är först i andra spår så de är på väg upp till 1000 meters passering. Och Åke Svanstedt har fått dragit ner på tempot ordentligt med nummer 2 Minnesota. Första varvet på 1.19. Samtidigt som nummer 7 Giselle Duling som imponerade stort vid seger förra gången har kommit upp och bildat tätpar med 2 Minnesota. Nummer 1 Velvet Oz är i rygg på ledaren för Stig och Johansson. Stig och Johansson som har vunnit de 2 inledande V65-avdelningen ska det bli ett hattrick. Men Sören Lennartsson tränade 1 Velvet Oz. Då krävs det en lucka i tid för att det ska kunna bli så. 3 Hard to Believe är i andra ytter. Tredje ytter nummer 10 Jimas Henry lägger det på inne. Nummer 9 Mandarin Marmalade avslutar ju 5 King Sandy. Och nu är det Jorma Kontio utvändigt med nummer 6 Giselle Deling som ser till att farten ökas. Men då har förstås 2 Minnesota gott om krafter kvar. Och Åke Svanstedt ser inte speciellt orolig ut nu när det är mindre än 500 meter kvar. Och hästen Minnesota ser inte heller speciellt tagen ut då det är dryga 300 meter till mål snart bara med nummer 7 Giselle Duling snett utvändigt så är det Stig H. Johansson som följer rygg med nummer 1 Velvet Oz. På gång via tredje spår nummer 10 Jimas Henny ännu längre ner nummer 5 Kings Henny. Vi koncentrerar oss på de 2 där framme Åke Svanstedt framförallt då med den stora favoriten nummer 2 Minnesota. Åke Svanstedt sitter blickstilla viker fram körspöt kom igen nu tjejen 2 Minnesota har dryga 100 meter till mål 7 Giselle Duling som försöker i andra spår. Favoritsegen ser ut att vara hur klar som helst. Åke Svanstedt kommer att infria favoritskapet. Han gör det tillsammans med nummer 2 Minnesota. Löftet som tar andra segern i karriären. Före 1 Velvet Oz favoritåtset 1.46 tiden utmärkta 1.16,2. Värdet 138 kronor cent av alla kuponger. Det innebär mindre än varannan kupong. Ja, de är igång. Startkommandorna hör ni. Och de vänder upp Quick Hockey bra iväg och de är iväg. Där Per Lennartsson öppnar bäst bakom nummer 6 Diablo GS. Nummer 1 Santi Gladej följer sedan som 2. Galopp i starten för nummer 12 Heaven Bound. Ed Santi Gladej är i rygg på ledaren först i andra spår Jorma Kontio med nummer 3 Quick Copy. Kvar i tredje spår genom den första svängen Kjell Brandt och nummer 7 Digger Drew.
tre på inne på nummer 8 Slicker Than Most. Kommer de ur den första svängen, då galopperar även nummer 10 Super Lee Wine. Körning om tätpositionen där framme. Per Lennarsson släpper ledningen, gör det till Jorma Kontio och nummer 3 Quick Copy som får inleda första 500 meterna på en 15. Då har det gått ganska så snabbt i inledningen. Troligt är dock att Jorma Kontio nu kommer att få dra ner på farten. Det här är ju en häst som tidigare höll till i norra Sverige, men har i de fyra senaste starterna tävlat i Finland med framgång, och det verkar som den finska luften har gjort att Quick Copy har hittat ytterligare en växel. Han leder nu i alla fall när det är 1300 meter kvar för Los 6 Diablo GS, trea på innen. Hästen som kanske trivs bäst i ledningen, ett cent i Kladdej. Därefter på innen också nummer 8 Slicker Than Most. Först i andra spår har vi nummer 4 First Mail, ut i andra spår där framför då också nummer 1 cent i Kladdej. Och så kommer Stig Johansson via tredje spår med nummer 14 Lamitech Monique. Första kilometern passeras på 16,4 och slags når 14 Lamitech Monique upp utvändigt om ledaren, samtidigt som det är galopp för 2 Driving Iron. 14 Lamitech Monique, Stig H. Johansson då uppe som första ekipage i andra spår. Det är 800 meter till mål. Jorma Kontio leder med nummer 3 Quick Copy. Först i andra spår nummer 14 Lamitech Monique. Ryggledaren har hela tiden nummer 6 Diablo GS och Per Lennartsson. Där bakom nummer 8 Slicker Than Most. Claes Svensson har bytt ut ryggledaren mot andra ytter nu med nummer 1 Centic Ladej. Längre ner följer i andra spår nummer 15 Creamy Pepper under attack. Längre ner åker Lindblom med nummer 13 Esper Bapp. En spansk häst som troligtvis kommer att tävla i vinter, kommande vinter, och som är aningen svårbedömd. Nu är i alla fall Lindblom på gång via tredje spår som första häst i tredje spår. Attack nu även från Claes Svensson och nummer 1 Centigladej. Men det är Kontio som leder vidare upploppets början med nummer 3 Quick Copy. Och frågan är det fågel eller fisk? Jorma Kontio har lagt ett hårt, tufft tempo hela vägen. Har plågat sina konkurrenter. 14 Lamitech Monique på utsidan, så kommer då nummer 1 Centic Ladej. Men nummer 3 Quick Copy har allt jämnt greppet. Jorma är en aning orolig, manar på nummer 3 Quick Copy som dock har en säker längd före sina konkurrenter. Jorma Kontio vinner över V65-4. 3 Quick Copy. Kul med den spanska hästen i Spanien. Diablo GS och 1 Centic Ladej. Odds 3,83. Tiden tittar utmärkta. 1,15,5. Värdet in för den femte avdelningen. 225 kronor. Där inte Bromiel, favoriten från ett perfekt utgångsläge. Det ska bli kul att se hur Leif Vitas lägger upp taktiken med favoriten. En intressant spetslid har vi att vänta här i den första dagens dubbelavdelningen. Favoriten nummer 2, Bromiel, som galopperar kort bara, ställer sig i farten. Märklig inledning. Galoppen har varit för nummer 3, Processa, och nummer 1, Coral Sugar, bara brisar till front. När nummer 8, Otto Sund, som hade det allra knepigaste utgångsläget, är mycket snabb i början. Och det har varit galopp i inledningen också för nummer 9, Elegant Gift, som har tappat 20. Men så är det galopp också för nummer 5 Open Mind, samtidigt som 8 Otto Sund och Roger Malmqvist blir släppt till ledningen av nummer 1 Corral Sugar. Det är långt ner just nu till nummer 5 Open Mind. Tittar vi i som första häst i andra spår, där hittar vi Torbjörn Jansson, samtidigt som vi kommer upp till 500 meter och det har gått undan rejält, en 10,7. Stentuff inledning av dagens dubbels första avdelning. Nummer 8 Otto Sund är det som leder. Har några längre ner till Åke Lindblom, klädd i stall Rallis. Färger ser ut med finishflagga. Den sitter bakom nummer 1 Corals Sugar. Sedan är det Stig Johanssons nummer 4 Fallager som är som trea på innerspår. Fram där bakom nummer 7 Prins Grönhoff och Neng van Leijapol. Så backar Torbjörn Jansson ner som fyra på innerspår med nummer 12 Twigs Jackie. 2 Bromiel får därmed en bra position tillsammans med Leif Vitas. Som tvåa just nu i andra spår. När 8 Otto Sunder på väg upp till 1000 meters passering och varvet på en 15,5. Hittar vi längre ner i andra spår så hittar vi nummer 10 Ville Valle Victor som har tredje ytter. Fjärde ytter för nummer 11 Anton Somolli. Femte ytter nummer 9 Elegant Gift. Som i sin tur följs av nummer 3 Processa som dock är diskvalificerad. Allra sist på innen just nu, där har vi nummer 5 Open Mind. 8 Otto Sund alltså i ledningen när tempot har bedärat en aning. Och det är nummer 7 Prins Grönhoff för Neng van Leijapol som då kommer glidande i andra spår här uppe. Utvändigt om ledaren här på den sista långsidan. 2 gotlänningar är det som bildar första par när det är 600 meter kvar. Och 8 Otto Sund och nummer 7 Prins Grönhoff. 2 stycken Stockholmshästar om vi får säga så. Som 7 Prins Grönhoff inledde sin karriär hos Per Lennartsson här på Solvalla.
Nu har Nengfan Lajapol tagit över ledningen med 7 Prins Grönhoff. 2 Brummi Jelär som tar upp jakten. Det gör lika så nummer 10 Ville Valle Victory. 2 hästar ser ut att göra upp om det i dagens dubbel första avdelning. 7 Prins Grönhoff invändigt. 2 Brummi Jelär som försöker i andra spår och går i närkamp. Nengfan Lajapol eller Leif Vitas kommer att vinna V65 femte avdelning. 7 Prins Grönhoff invändigt. 2 Brummi Jelär som kommer upp på utsidan. 7 Prins Grönhoff, 2 Brummi Jelär. Dessa är sida vid sida. Mållinjen kommer närmare och det är 2 Brumme IL som kommer att vinna dagens dubbel första avdelning. Segern till, därmed till Dalarna. Prins Grönhoff 2 före Ville Valle Victory. Odds 3,22. Tiden utmärkta 1,14,7. Värdet inför den sista avdelningen 260 kronor. Det flera V75 hästar med i silverdivisionen. Det här är en kanonavslutning. 2140 meter. Startbilen accelererar. Här kommer de. Spännande V65-avslutning. Startbilen accelererar och släpper iväg dem där. Ett konfessarni försöker att behålla täten. Utmanas nu tufft av nummer 2, Lord Arriva. Men framförallt av nummer 5, Kalle Ragus. Kalle Ragus, den stora favoriten, hade inte en chans att behålla ledningen. Galopp för nummer 3 viktigt. Det var definitivt ett överraskande moment i det här loppet. Definitivt är det så. Nu har Åke Lindblom sökt sig utåt i banan i andra spår. Men nu är det ju så att Thomas Johansson, som har en häst, nummer 2, Lord Arriva, som trivs allra bäst i ledningen eller utvändigt om ledaren. Och då är det inte alls troligt att han kommer att släppa till favoriten som nu har hamnat först i andra spår. Och kanske är favoriten illa ute i avslutningen. 2 lådor i bärde som leder när vi passerar 500 meter. Följs i rygget av nummer 5, Kalle Rogost. 500 meter har passerats på 12,7. Inte så vansinnigt tuff inledning. Via tredje spår kommer då nummer 12, Cossack Race, med Åke Svanstedt. Och då väljer Åke Lindblom, som är först i andra spår, att släppa fram nummer 12, Cossack Race. Vill gärna ha en rygg att gå i. En lite oväntad utveckling inledningsvis. Definitivt med Thomas Johansson i ledning och 2 Lord Arriva alltså. Hästen som har vunnit 13 gånger hittills i karriären. Och det är faktiskt så att hästen har vunnit de här 13 segrarna antingen från just den här positionen i ledningen eller utvändigt om ledaren. Så är det en häst som trivs alldeles utmärkt att vara med i den främre träffen. Varvet har de travat på 1,16 när de strax har börjat ut på slutrundan. Andra ytter då för favoriten ett Confessarni. Tredje ytter har nummer 6 Milton Bråten. 3 på innan 10 Big Buddha. 4 invandet 9 Palmersnett. 4 i andra spår nummer 4 Gimas Bolero. Sedan följer Tobin Jansson och nummer 11 Omalos där bakom. Avslutar i andra spår gör nummer 7 Agas Filur. Strax från BS ut på den sista bort till långsidan. Lägger ner invandet läge även för nummer 8 Poker Brilliant. Då lär Åke Lindblom flytta ut sin häst. Nummer 1 Confessarni. Då attackerna kommer i bakifrån framför allt från nummer 4 Gimas Bolero. 1 Confessarni har nu attackerat via tredje. Det biter väl så där i nuläget. Dessutom är det så att hästen som är framför i andra spår är en stark och rejäl häst, nummer 12 Cossack Race. Så ett svårt läge just nu för Åke Lindblom, som var tvingad att gå ut i tredje spår när Jorma Conti och stötte med nummer 4 Gimas Bolero. Men Confessarni är i alla fall på frammarsch just nu. Men finns det verkligen så mycket i linorna? Vi vet att nummer 2 Lord Arriva, som leder, alltid håller farten till slut. Vi vet också att i rygg på ledaren sitter mycket speedy nummer 5 Kalle August för Stefan Olsson, som inte har fått fritt fram ännu. Så kommer nummer 1 Confessarni via tredje spår, men kommer inte att vinna loppet. Det är en överraskning på väg. 2 Lord Arriva leder med nummer 12 Cossack Race som går i närkamp. Åke Svanstedt är på väg att koppla greppet på ledaren. Det blir en överraskning i avslutningen. 12 Cossack Race vinner. Osannolikt igen för Lord Arriva och 5 Kalle August. Odds till 23,46 tiden, 1,14,5. Dagens dubbel.